affär är upphov till att allt så dystert är. En dag framför hans fönster dröjde jag, då någon plötsligt sa goddag. Det var en glad ung man med solvargsgrin som bad mig följa med som smakråd in. Han sökte något att sin fest med ge och var så snällt att jag gick med. När det är sol och vår och man är 19 år är det så lite man förstår. Och alla flickor små bör låta sinnet då när vintern går mot sol och vår. Väl i butiken fann han inget sen, och snart så stod vi utanför igen. Jag sa adjö och hade börjat gå när han skrek, vänta, hör nu på. Som ett bevis på tacksamheten hans ville han bjuda mig på lunch någonstans. Det var ju vårens första solskensdag, så jag var dum nog svara ja. När det är sol och vår och man är 19 år är det så lite man förstår. Och alla flickor små bör låsa sinnet då när vintern går mot sol och vår. Han konverserade med elegans och bjöd det bästa som på stället fanns. Men sen han gått att ringa till en vän, så kom han inte mer igen. Och rockvaktmästaren sa, jo, damens man tog damens päls och gick till skräddan han. Så jag fick ringa till min egen knut som mig från notan löste ut. Nej.